Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrem igen. Jag ska gå igenom skala, men den här gången så specialiserar vi om kartan. Och kartan är hela tiden på det här sättet, det är förminskad hela tiden. Så det är lite lättare att göra. Det är hela tiden ser så här. Bilden och verkligheten 1 till någonting i alla fall. Vi säger A till exempel. Och A är mer än 1 naturligtvis. Så på kartan är hela tiden förminskad. Vi har ett exempel här. Handlar om Linköpings och Norrköpings flygplatser. Och på kartan som ni ser här är det 48 mm. Ja, inte säkert det just nu. Men i er bok det står 48. Fågelväg då pratar vi om. Hur långt är det i verkligheten? Det är den som vi skulle titta. Så om jag går här nu då, det är exakt samma bild som jag har här. Så om vi börjar med att vi säger att bilden och verkligheten, bilden är 1, verkligheten är 750, nej inte 770, 150 000. Och på bilden är det 48 millimeter. Och då har vi x där, det vet inte vi i verkligheten. Så har vi x dividerat med 750 000. En till. Är lika med 48 millimeter. Dividerat med. Så har vi, om vi multiplicerar båda led med 750 000. Så får vi den här 1, så har vi x är lika med 750 000 multiplicerar vi 48, så får vi 36 miljoner. Millimeter. Om vi omvandlar den till meter så får vi att en meter är 1000 millimeter. Okej, så har vi 36 miljoner millimeter. Om vi dividerar den med 1000 millimeter så får vi meter här nu. Så har vi 36 000 meter. Så vi vet att en kilometer är 1000 meter. Så om vi dividerar båda, dividerar igen med 1000 meter då så får vi kilometer istället. Så får vi 36 kilometer. Varför det? Den här går. Och sen de tre nollorna går också. Så var det 36 meter. Ett annat exempel är Ölandsbron är 6 kilometer lång. Hur lång är bron på en karta? Om kartans skala är 1 till 50 000. Så har vi fortfarande bild och verkligheten. På bilden är 1, verkligheten är 50 000 större. På bilden vet vi inte, men i verkligheten är 6 kilometer. Så ni kan omvandla den här 6 kilometer i 6 kilometer. Är samma sak att säga 6 multiplicerat med 1 kilometer. Och 1 kilometer är 1000 meter. Och då har vi 6000 meter. Om ni vill omvandla den ännu mer till mindre enhet, till exempel den här är 6000. Multiplicerar med 1 meter. En meter är 100 centimeter. Eller 1000 millimeter. Det går bra också. 1000 millimeter. Det går bra också med millimeter. Vi tar det med millimeter. Så 6000 multiplicerar med 1000 millimeter. Det motsvarar den. Så får vi 6 miljoner. Millimeter, inte meter. Så. Då har vi här nu då. Så om vi löser den här nu. X. Så x dividerar med 1 är lika med. Istället att vi skriver 6 kilometer dividerar med 50.
Och det skriver vi 6 kilometer som 6 miljoner millimeter. Vi där med 50 000. Då har vi 4 och sen 4 där. Så har vi 600. Dividerar med 5 millimeter. Då blir det 120 millimeter. Eller 12 centimeter. Eller 1,2 decimeter. Det får ni skriva vilket som. Och jag ska lösa alla uppgifter i boken. Så häng med där också. Ha det bra!